38 survey order fiscal SLR 33 multiplied by x element 48 survey 3 de multiplicación tuvimos que dividir survey x element 2 dar 2 dar 27 Så 3 gånger 27 är 81. Det blir bra. Ska titta på B. 10P är lika med 270. Dividerar det multiplikation så vi måste dividera båda led med 10. Så har vi P är lika med 27. Så 10 multiplicerar med 27 är 270. Det blir bra också. Ska titta på C. X dividerar med 3 är lika med 86. Med division så vi multiplicerar båda led med 3. Så den här blir 1. Så har vi X som är fritt. Så har vi 18. 24. 258. Så 258 dividerar med 3. Hoppas jag att det är 86. Del. Så har vi P dividerar med 10 är lika med 270. Så om vi multiplicerar det division så vi måste multiplicera med 10. Det här blir 1 nu så har vi P som är fritt. Så har vi 2700.